ska se. Hon var pigg på framhoppningen. Ja. Men hon tävlade för ett tag sedan på Norrskenet. Då var hon... Var så ettan då? Det var enda gröna. Ettan är gröna. Jag har nu glömt bort det. Man ska göra det. Eller man kan göra... Det är det hon ska göra. Men hon spelar i det vänstertagg istället. Nej. Hon hoppade ju. Höger väl också bara. Nej, det är så bra. Alltid kvar. Hon hoppade ju allt. Riktigt. Det är en av mina farliga. Och de här två fotograferna också. Mamma ska se på Helena. Hej Lovisa. Ska se, Ida är nog här som mamma. Ida är inte här. Oj då, mamma sa att Ida nog var med. Ja, inte här. Det hon är. Ja. Ja. Bara hon